Hur många procent har hans månadslön ökat i genomsnitt per år? Ja, då får vi lösa den här ekvationen som jag skrev i den tidigare uppgiften som var 24 000 multiplicerat med x upphöjt till 3 som är lika med 29 500. Målet här då är att få Ensamt. Så det jag får göra här då det är att dividera båda sidorna med 24000. Då kommer de två att ta ut varandra och kvar får jag då x upphöjt till 3 det är lika med 29 500 dividerat med 24 000. Och här tror jag inte vi får det här att bli något snällt tal 29 500 Dividerat med 24 24000 Sådär, det får jag inte. Så därför så skriver jag den här kvoten här utan att räkna ut det här så här långt 29 500 Delat med 24 000, Sådär Och sen så upphöjer jag båda sidorna till en tredjedel så jag skriver att x är lika med parentes här 29 500, delat med 24 000, upphöjt till en tredjedel. Och då slår jag det här på min räknaren parentes först då 29 500, delat med 24000 slut parentes upphöjt till en tredjedel. Och då får jag det till 1,0711 och sen då beroende på hur många värdesiffror jag vill ha här. Om vi tänker oss att vi tar eh, tre decimaler så får vi procentsatsen här med en decimal. Så jag skriver här då att x är lika med 1,071. Den här fjärde decimalen är en etta så den här ska inte ändras. Det här som är svaret här det är ju förändringsfaktorn. Så den årliga förändringsfaktorn är 1,071 men jag skulle ju svara hur, stor, hur många procent har månadslönen ökat i genomsnitt. Så jag måste omvandla den här förändringsfaktorn till en procentuell ökning. då. Så 1,071 Det är detsamma samma som 107,1% Och så tar jag 107,1% minus 100% procent. Det är lika med 7,1 procent. Så svar. Ökningen är i genomsnitt 7,1 procent per år.